Jag skriver disk som graffitinamn. Har haft lite olika namn under olika perioder. Av bra och dåliga anledningar. Dels för att man vill skriva olika textkombinationer som är snygga, men också för att jag har åkt fast. Så då måste man byta namn såklart. Målat sedan 1984 ungefär och började samtidigt som nästan alla graffitimålare i Sverige började. Och det var på grund av att på TV visade de en dokumentär om New Yorks graffiti som hette Style Wars. Jag vet inte varför så många unga killar såg den, om jag ska vara helt ärlig. Det är lite skumt, men i stort sett alla som såg den och var typ någonstans mellan 10 till 14 år gamla, de gick ut och snodde en burk dagen efter och sen gick ut och skrev någonting på väggen helt enkelt. Det var svårt att låta bli. Och det flummiga är att impacten blev ju rätt stor. För innan det så fanns det enda som fanns var ju liksom typ, det stod Blåvitt eller Västra Frölunda eller punk eller vad som helst. Det fanns liksom ingen stor utspridd klotterkultur eller liksom graffiti. Men nästan dagen efter så liksom exploderade. Jag hade gjort en målning, alltså min absolut första målning tror jag det var, som vi hade gjort inbrott i ett förråd. Och så stod det sådana här små sprayburkar man hade när man målade bilar och flygplan. Modell, ja, pyttesmå. Så målningen vi gjorde kanske var jätteliten också, jag kommer inte ihåg riktigt. Men vi gjorde den på en vägg i Elbo i alla fall. Och var väldigt nöjda. Jag var 12. Och ska göra något kriminellt. Man ville bara måla och liksom komma undan också. Det finns en konstnärlig mening med graffiti, även tags när man liksom bara enligt andra förstör och skriver sitt namn, så finns det ju liksom en kalligrafi i det som är väldigt specifik och fin för oss som håller på med det. Och sen finns det sådana som är helt talanglösa men som bara gör mycket. Det får man ju också höga liksom cred-poäng genom graffitikulturen. Det finns ju vissa som är kända främst som bombare för att de bara gick och taggade överallt. Och det hade jag, eller har fortfarande, stor respekt för jag vet hur mycket energi och typ av kreativitet man lägger ner i det. Det är ju inte bara att gå ut och göra det, man får vara lite smart och man får tänka till, vad är bra ställen det syns, man vill inte åka fast och sådär. Så det finns ju det är ju inte bara en korkad snubbe som är ute och gör korkade grejer, utan det finns alltid någon tanke bakom. Och jag själv har ju också varit där, jag har aldrig varit liksom supersystematisk jättebombare, men jag har ändå vandaliserat ganska mycket genom livet. Och i Göteborg, eller hela Sverige blev det så, då exploderade det och började målas överallt. Men i Göteborg så var det väl, det var några som blev ganska bra, ganska snabbt. Som var lite äldre än jag och de som var i min ålder då. Man kanske var 15, 16, då blev man väldigt bra. Och de som var först och bäst i Göteborg då, det var nog, jag menar, Jack är en av de bättre. Han målade väldigt kort period, men han var grym redan från början, en kille. Just One, han målar än idag. Han målar jag ganska mycket med. Han var med från början också. Och sen fanns det ju en kille som hette Skin Kai. En skinhead som var väldigt bra. Han var skinhead, väldigt bra breakdansare. Och taggade ganska mycket och gjorde även målningar. Så han hade en bred palett på sin person kan man säga. Och då samlades man lite kring ett gammalt, eller Prips gamla bryggeri som har stått tomt och bara förfallit i flera år. Mitt inne i centrala Göteborg på Pripska tomten idag då. Så där kom man bara gick in, så var det liksom murar kvar och en eller två byggnader inne. Och murarna var helt täckta på insidan av att folk hade målat. Det var väldigt roligt. Och det var nog den första sån
riktiga spotten i Göteborg där graff kunde samlas. Man kunde gå dit och det fanns något nytt och sådär. Och ungefär samtidigt så fanns det också en hiphopklubb i Göteborg som hette Blitz, som låg lite längre upp på Odinsgatan eller Friggagatan. Som var ett grymt ställe, för dit de hade liksom tävlingar man kunde breaka. Det var liksom hiphop-publik som var där. Man var där för musiken och dansandet och hela liksom stämningen och det här och amerikanska lite grann. Men det sjuka är ju nu i efterhand har jag fått reda på att det var ju liksom en klubb. Det vill säga att jag tror det var på söndagar de hade Blitzklubb då, någon timma sent. Innan dess var det strippklubb eller sådär, Miss Wet T-shirt och sådana konstiga saker med tanke på att vi var 12-13 år och kom in då. Men det, precis. Ja. Jag vet inte om det var därför, men jag tänker att några av målarna möttes nästan på mitten i Göteborg och då blev det Gamlestan. Ja, nu är vi ju Gamlestan. Gamlestan kan man ju säga är, det har ju alltid varit graffitins mecka i Göteborg. Mm. Alltså sen 85-86 kanske. Första generationens målare samlades här, målade. Sen fram till 87-88 var det fortfarande väldigt mycket så här aktivitet. Och sen när några av den första generationen slutade måla, blev det kanske en liten lucka, men sen började igen på 90-talet. Så här har ju alltid varit en magisk plats för Göteborgs graffiti. Och idag har de ju gjort så mycket, man känner ju knappt igen sig. De har byggt nya hus, nya broar, nya staket. Men man känner det fortfarande en skön New York-vibe här, tycker jag. Ja, helt klart. Och jag kommer ihåg, jag åkte ju själv, jag bodde i Hjälbo då, när vi åkte in till stan. Så vet, man åkte alltid förbi Gamlestan, kikade på om det var nya målningar och sådär. Och de första åren, det som verkligen syntes för mig då, när man kom från det hållet. Jag vet inte hur det var för er som kom från Frölunda-hållet då, men det var ju Lex 2001. Den kom ju typ någonstans från Kortrala-hållet eller Gamlestan. Han hade ju några målningar nere vid Ballettskolan på väg mot Hjälbo som var riktigt grymma. Och sen när hela liksom Dwayne och Dudes allihopa började måla med VCA Crew, West Coast Adventurers. Också så här runt torget som nu inte riktigt ser likadant ut då, men där fanns det ju jättemånga målningar. Och sen alla bombing party som dök upp. Det var en väldigt rolig tid. Det var så här, graffitikulturen i sig är ganska... ska man säga, inte konfliktsökande, men det är liksom ganska mycket tävling, vem som är bäst, vem som är mest, vem som har nytt och liksom sådär, vem kan mest teknik och allting. Men någonstans möts man ju ändå hyfsat likt med samma intressen. Så då kunde man ju mötas i Gamlestan. Man mötte ju alltid någon målare i Gamlestan som man kunde snacka med. Och så utbytte man lite sådär tips om vad, nu finns det någon ny målning här, nu finns det någon ny målning där. Så satte man sig på en vagn och åkte någon timme tills man kom till ett ställe så såg man en ny målning. Ja, för Frölunda är ju intressant för att det har ändå alltid funnits som den här, vi pratade ju någon gång om den här ballongmålningen nere vid torget. Mm. Som jag fortfarande inte vet vem som har gjort den. Big Wig. Så det har alltid funnits där ute och sen som sagt när ni målade ganska mycket med Pike och liknande så... och jag var ganska dålig kan jag vara ärlig också. Alltså när jag började måla var jag... ja, mitt fokus var egentligen att breakdansa. Det var det som jag tyckte var roligast. Men eftersom jag ändå kunde rita och göra figurer och sådär så fick jag alltid frågan om kan du skriva mitt namn med lite text och sådär. Och så hade jag ju gått igång såklart på hela subkulturen med graffiti. Men jag ville egentligen bli en bra breakare. Men jag höll hela tiden på med det här andra också. Men sen så blev det ju tvärtom till slut att det var ju graffitin som var min drivkraft liksom. Jag var ganska bra på att breaka, men inte tillräckligt bra. Som heter DC Rockers, som ändå var Göteborgs bästa breakdance crew typ. Och hårdaste killar framförallt också. Det var ju liksom inga man ville mucka med. Så.
De battlade vi faktiskt uppe på ett ställe som heter Repet som ligger uppe i Masthugget. Och jag får ju såna skämmarkänslor idag för det, jag kommer ihåg att när vi var färdiga så kände vi att vi hade vunnit. Och det är så uppenbart att vi inte hade gjort det. Men vi kände liksom så här, gött, bra jobbat grabbar. Så här. Men de var ju så mycket bättre. Alltså det finns en klassisk rubrik i svensk media som man tyckte var intressant när det kom. Någon gång första gången 88-87. Men så det skrivs hela tiden på samma sätt. Och det är så här, graffitin tar steget in i konstvärlden. Ja, och det är inte så svårt att fatta vad som menas. Det är liksom hela gatukulturen kommer in på ett galleri eller på ett konstmuseum och så blir det accepterat av konstvärlden. Men man skriver den rubriken än idag, trots att det redan är en etablerad konstform i alla länder, inklusive Sverige. Då. Man har fortfarande en lite knepig syn på graffiti i Sverige, tycker jag. Graffiti kan ju vara en jättefin målning som jag gör på en tillåten yta och alla tycker att den är jättefin och sådär. Men det är lika mycket graffiti att bara gå och tagga sitt namn 1000 gånger på en lång betongvägg. Det liksom ingår i samma paket. Jag tror det blir den ordningen att samhället var inte redo att se graffiti som en konstform, för det kom inte via etablerade vägar, alltså en konstskola eller liksom en känd konstnär, utan det kom ifrån unga människor, alltså en gatukultur. Ja, busar faktiskt. För det finns ju det elementet är jätteviktigt, framförallt bland ungdomar, liksom eller var då i alla fall, att det var ju en lite fel sak att hålla på med. Alltså det finns ju en punkig attityd i detta, att man ska måla olagligt eller man ska störa någon. Det är en ganska stor del av det, när man är ung i alla fall. Och bland många vuxna också såklart. Men det tror jag absolut att samhället var, oavsett om det här är något kreativt, det är ett målat verk, det är skapat, det är ju uppenbarligen någon typ av konstform, så var man nog inte redo riktigt för det, för att det kom via fel kanaler och det är inte efter givna spelregler på något sätt. Alltså när du ställer frågan om målet är att skapa någonting, så är svaret dubbelt. För det är så här, ja, men det är också att förstöra. En del vill ju bara sabba och tagga graffitikulturen och vissa vill skapa. Men båda ingår inom graffitin. Och på ett sätt kan man säga att graffitin är en av få fenomen där man faktiskt förstör och skapar samtidigt. Men också så här, där, just på den väggen där man ser att det är en tiselmålning, ja. Så var det ju den här, jag kommer inte ihåg vad stod det, RESK, som ja. Cascade gjorde. Eller vänta lite, var det Cascade? Eller Dower? Och så var det den här i alla fall crass gubbe med, ja, med kammotröja och baseballträ och hockeymask typ. Mm. Som var riktigt cool. Men nu när man kikar idag, det är väldigt liten vägg. Ja. Har de filten tror du? Eller? Den är så mycket mindre idag. Eller också är vi större. Ja, men kanske. Men där inne målades det ju ganska mycket. Ja, det finns någon, så det är någon, precis det jag nämnde med Metal Warriors förut var ju så här. Då kunde man verkligen se vilka som ägde vissa stadsdelar. Det var ju hård rivalitet men också en stor kamratskap kan man ju säga. För man, även om man liksom kunde ogilla vissa av olika anledningar då, eller liksom, och tyckte att vissa var bättre eller sämre och verkligen liksom, satte folk på olika nivåer, så fanns det ju ändå en gemenskap i att man visste att vi tillhörde det här. Mm. Och ingen annan riktigt förstår och kanske till och med tycker illa om oss. Mm. Och det skapar ju oftast en stark kamratskap faktiskt också. Ja, men så är det. Man knöter ju kontakter utanför sin egen slutna sfär egentligen. Och sfärerna man hade på den tiden, eller när man är yngre, är ju geografiska oftast. Man bor i Frölunda, man bor i Hjälbo eller sådär. Och det, där är ju egentligen grupperna, för det är de man växer upp med och går i skolan med. Men graffitin och säkerhetsfotboll också gör ju att man ändå träffar andra människor. Och vi pratade ju lite tidigare om just det här med att kan man komma från olika klasser? Finns det en skillnad med liksom, om du kommer från Hovås och Hjälbo? Men, och det finns det ju såklart, eller fanns då också. Men inte när man möts i samma intresse. Det spelar liksom ingen roll vilka kläder de har eller vad deras mamma och pappa jobbar med. Eller vad jag har för kläder eller vad min mamma och pappa jobbar med när vi möts med samma intresse. Det är liksom inte så att någon är bättre eller sämre. Man blir inte bättre eller sämre beroende på ekonomisk status eller tvärtom dålig ekonomisk status. Utan det är ju liksom kvaliteten på det man gör som räknas. Så det är en ganska demokratisk och rättvis subkultur på det sättet faktiskt. Nej, det är en ganska harmlös. Som sagt, det är ju aldrig några personbrott och det är ju liksom inget. Man drar ju sig ofta för att måla på privatpersoners grejer och man vet att det uppenbarligen är någon som kommer lida av det. Så att absolut, det är ju inte, det är självklart ett brott och det är säkert jätteirriterande för många människor.
Men det är ju inte någon som drabbas jättehårt av det egentligen. Och som sagt, det är bara att tvätta rent det oftast. Och det är en tydlig skillnad ändå. Alltså subkulturen eller ungdomskulturen idag är ju hårdare. Det är ju liksom, världen är en hårdare plats tror jag. Och precis som du sa också, att det som var hemskt då, liksom att kanske måla en vägg som man inte får göra, det är en målad vägg. Det är bara runt 88, 89, 90, då liksom landar jag mer i vad jag vill måla, oavsett vad andra gör. Sen ska jag vara helt ärlig, jag höll på ganska intensivt, vi säger från 84 till 95. Där hände någonting som gjorde att jag tappade intresset. Sådär. Och det var typ första seriösa förhållandet och kolla lite på riktiga jobb. Och då minskade liksom mitt intresse och sen bara försvann det helt. Så jag hade ändå ett uppehåll från säkert 95-96 till 2011. Och det är en ganska lång tid faktiskt. För att sen när jag plockar upp burkarna igen så var det ändå exakt lika roligt. Så då började jag nöta på och måla igen. Egentligen nästan, alltså ärligt talat, exakt likadant som jag gjorde på 90-talet. Förutom att jag inte åkte runt och snodde spray så var det väldigt likt. Men jag skissade väldigt mycket, planerade, tittade lite på andra men hade ändå en klar bild. Försökte lösa det, gick inte alltid men till slut så hittade jag någonting som jag gillar igen. Jag målar mer än tidigare till och med tror jag. Och det är lite roligt som Tommy sa förut att man på något sätt så gjorde man något med graffiti varje dag förr på 80- och 90-talet. Alltså varenda dag var det någonting. Man skissade i alla fall. Man snodde sprayburkar. Mm. Man målade. Man åkte runt och tittade. Ja. Fast det var ju också helt annorlunda nere i hela Röda Stenområdet. Var ju mycket ruffare förut. Det var ju, stod någon öde bil. Det var liksom väldigt, väldigt New Yorkigt nästan. Sådär. Ja men jag har målat en del utomlands. Men då är det också i samband med tågluff på 90-talet till exempel. Åkte på två vändor och då åkte man och målade i typ Italien och i Frankrike och England. Så man åker ju en del och sen, då var det också så här när jag var väldigt aktiv på 90-talet att åkte man utomlands någonstans så målade man. Det var bara så, för att det var det som var, som när vi pratade tidigare att man målar varje dag. Så att det spelar ingen roll egentligen vart man var någonstans, är jag någonstans så ska jag ju måla. Ja, så är det ofta att åker man utomlands någonstans, eller nu är det som sagt annorlunda med internet, men när man åkte på 80- eller 90-talet. Om man inte kände någon så var det svårt att veta vad man kunde måla. För det är så här, det där ser ut som en bra vägg kan man tycka. Men vet man inte området så kanske man åker fast direkt. För att det alltid åker en polisbil. Sådär. Så det gällde ju ändå att ha lite lokalkännedom om man landade i Paris och skulle liksom måla. Man kan inte bara chansa. Man kan chansa men det vill man inte. Så då träffar man oftast någon local målare. Eller någon som i alla fall känner till vart man kan måla. Och så får man liksom lite tips om vart man kan gå då. Och Paris tyckte jag var väldigt roligt på 90-talet för att det var ju, de hade väldigt mycket ödetomter. Varför vet jag inte, men så här, de demolerade ett hus eller ett helt kvarter och så var det bara så. Och det gjorde att liksom, de satte upp liksom tillfälliga liksom avspärrningar runt, alltså staket som man inte kunde se in. Men om man klättrade in där så var det ju en enda stor tomt och då var det ju liksom de andra husfasaderna som har stått ihop med de husen var ju lediga att måla på. Och det är perfekt för målare. Man klättrar över något så ingen kan titta in och sen så målar man på en stor vägg. Och de hade flera sådana områden som vi var på då. Det var riktigt, riktigt mysigt måste jag säga. Ja men det finns det. Eller nätverk, man får väl mycket tips och sådär. Och Instagram är ju en stor nyckel då. Liksom att man skriver ju till folk där och frågar. Åker jag till någon helt ny stad så kommer jag förmodligen kontakta någon via Instagram och säga ja, jag skulle vilja måla, vad finns det för ställen typ. Så idag är det mycket, mycket enklare. Men jag har faktiskt funderat just på det här hur det gick till förut. Hur fick jag reda? Jag kan inte komma ihåg det faktiskt. Men rätt som det var så var man på ett ställe och kunde måla. Och så hade någon tipsat någon som hade tipsat någon och så hade man fått reda på det.
Ja, många vet ju det, men Banksy är ju inte känd av den stora massan, nej. Ja, men vissa vet ju om det. Så här. Jag vet väl ungefär vem det är. Och han har ju en graffitibakgrund, men hans det han gör är ju något annat. Han gör ju någon slags idébaserad street art, kan man ju säga. Som är lite annorlunda. Street art i sig är ju inte riktigt samma som graffiti. Graffitin har ju sin form, bygger lite på text och figurer i kombination eller separat. Men texten är en ganska stor del av graffiti. Och Banksy jobbar ju inte med liksom någon bildkalligrafi direkt, utan med budskap mer och idéer. Och det är ju jätteroligt, men det är inte riktigt graffiti. Alltså jag uppskattar till exempel Scene, som är liksom en av de kändaste graffitimålarna i världen och har varit sedan typ tidigt 80-tal. Och anledningen till att jag uppskattar hans, framförallt hans äldre målningar, är att han har gjort så många olika stilar när han har målat. Han skrev alltid Scene och gjort hur många tågmålningar som helst, men alla har lite olika twist. Någon är klassisk graffitimålning, någon är en klassisk wildstyle-målning som är svår att läsa och det är pilar och det är massa coola effekter. Någon helt plötsligt blir liksom ett reklamtypsnitt. Någon är bara stora blockbokstäver. Någon är en bubbelbokstäver. Alltså han kastar sig mellan alla olika stilar, vilket gör att varje gång man ser hans målning så är det något nytt. Och det gillar jag verkligen med hans stil. Just det, gjorde en sinmålning faktiskt. Har han sett den, vet du? Ja, han har sett den. Han tyckte den var fin och blev glad. Så det var ju, det värmde en gammal klotterares hjärta, måste jag säga. Han kommenterade.